Jag ska omvandla från liter till kubikcentimeter. En liter är lika med en kubikdecimeter. Och en kubikdecimeter är detsamma som 1000 kubikcentimeter. Och om en liter är lika med en kubikdecimeter och en kubikdecimeter är lika med tusen kubikcentimeter, då måste en liter vara lika med 1000 kubikcentimeter. Så har jag 2 liter så har jag då dubbelt så mycket, alltså 2000 kubikcentimeter.